Hej, Ulrika Vedin heter jag. Jag jobbar som hållbarhetskommunikatör på Lunds kommun. Och jag har en fråga om Svalna. För det jag märker är att en del stoppar när de ska registrera att man ska gå in i bankkontot. Och jag tänker de här tiderna med mycket diskussion kring data som delas, integritet och så. Kan ni säga något om det? Är den här? Den är på? Ja. Ja, vårt system är så att vi sparar ingen data överhuvudtaget som är personlig. Vi tar in din data precis på samma sätt som en av vilken annan tjänst som helst. Vi tar in datan från banken, transaktionsdatan. Men så fort vi översätter den till koldioxidutsläpp så raderar vi allting som är personliga data. Så vi har bara kvar datan på aggregerad nivå. Är det svar på din fråga? Absolut. Ja. Ja. Mute, sådär. Tekniskt, men det här kommer förändras under maj månad väldigt mycket och tydligheten kring det och vad så kallade tredjepartstjänster får göra och så vidare. Så att, det är EU-lagstiftningen redan klar på området. Så det kommer, jag tror och vi hoppas att det kommer att bli tydligare vad vi gör och också tydligt att det är okej och att vi lever upp till säkerhetsrekommendationer och så vidare. Just nu så är det här fortfarande lite grått. Och vi vet att det är ungefär 10% av våra användare som kopplar upp sig med banker. Och det blir mycket roligare. Och andra tjänsten då, den är gjord för det. Men det är väldigt många som stannar för det. Och man kan ju såklart göra det på annat sätt också. Så det, ja, lite pill. Men jag måste också säga det. Jag kan flika in med en fråga till Ida. Du berättade tidigare för mig att ni håller på med en bok om beteende i praktiken. Vill du berätta lite mer om den? Oj. Ja, jag kan nog inte säga jättemycket. Det var kul att du tog upp det så. Nej, men vi är väldigt tidigt bara. Det är därför jag känner att jag inte kan säga jättemycket. Men vi ska skriva en bok med natur och kultur. För vi är väldigt metodorienterade på beteendelabbet, så vi vill hjälpa organisationer, företag, kommuner, vad det än är, som har systematiskt, metodiskt också kan arbeta med det här. Så att man inte bara lyssnar på goda berättelser, utan hur kan man också rent strukturellt faktiskt arbeta med det i praktiken. Så att förhoppningsvis blir det en bra handbok då. Det är målsättningen, det får bli upp till läsaren att avgöra. För att inte säga för mycket då. Okay. Spännande, tack. Ja. Inga fler frågor? Ja, där har vi. Karin Bagge, jag jobbar på SKL och jag tänkte att det var så väldigt inspirerande många initiativ här för de som vill resa klimatsmart och de som vill ha en hållbar livsstil och de som vill värdera sitt. Men så tänker jag på att vi är ju ändå kanske en minoritet som går så långt att vi söker oss till de här... Vad jag tror fortfarande den stora majoriteten är, men kanske inte går så långt. Och då tänker jag den stora utmaningen är att dra de som inte drivs av att leva på ett hållbart sätt utan faktiskt bara vill leva så bra som möjligt och helst att det inte påverkar så mycket. Men ja, huvudsaken är att man får resa och leva och äta god biff. Nej, men det var lite tanken liksom. Jag eftersöker fortfarande liksom projektet som når den majoritetsgruppen. Liksom. Okay. Tar vi där. Jag håller helt med dig, Karin. För att jag tror att det är olika målgrupper vi pratar om. Det är den stora massan vi måste nå, inte bara vi som redan är frälsta eller halvfrälsta. Jag tänkte på, du nämnde det här med hållbara transporter från början. Tack. Jag pratar med handen. Och flyttvarna är ju en sådan idé då, för att där alla, när man har flyttat så är man ju någonstans i den situationen där man faktiskt vill veta hur tar jag mig smidigast till centrum eller till matbutiken eller gymmet eller jobbet. Så jag tror att det handlar om att vi måste våga testa idéer i de situationer där vi faktiskt kan hjälpa människor, inte bara för att vi vill att de ska förändra sig utan där de faktiskt vill ha hjälp också.
Så att titta på de här olika, som Liv var inne på, de olika möjligheterna till vilka windows of opportunities har vi, och sätta in fler insatser där. Tack så mycket. Ja, en liten konkret fråga just om Svalna. Hur räknar ni ut miljöpåverkan exempelvis från mat och sådär? Beroende på om, ni ser ju inte om jag har handlat bara vegetariskt, ekologiskt på ICA, eller om jag bara köpt kött. Precis. Ja. Just maten är den som är grövst i våran beräkning. Det är, om du hade frågat om de andra kategorierna så hade jag sagt att vi ser vilken butik handlar du på, vad liksom, vad säljer de? Säljer de kläder, så kan vi räkna ut utifrån så. På matnivån så hoppas vi på att snart kunna gå in och få mycket mer detaljerat och se liksom precis vad är det du har köpt mer exakt på matbutiker. Nu kan vi göra det när du har köpt mat på restauranger, på kaféer och så. Men på matbutikerna så får du fortfarande själv skatta och säga hur mycket kött äter jag. Hur mycket av det jag handlar i en matbutik är av olika typer av varor. Så det är fortfarande, den är för grov för att vi ska vara nöjda, men det är det bästa vi kan göra i nuläget, och vi hoppas på att den blir mer exakt även på det fältet snart. Ja, tack. Jag var lite nyfiken på de här förändringsfönstren, ifall det är någon som kan säga lite mer om dem. Alltså, borde vi alla stå utanför BVC och hoppa på folk som kommer ut? Liksom, ska vi liksom attackera nyskilda? Eller vad har vi för möjligheter? Men okej, jag kan ta den igen då. Ja, men vad är frågan? Vilka funkar nu? Alltså vilka fönster? När, de här förändringsfönstren, jag är nyfiken på. Vilka situationer kan det röra sig om? Förutom de som har nämnt hittills. Det känns lite fråga för dig, Liv, ändå. Men, ja, vill jag lämna det till dig? Ja. Ja, men det känns som att vi har läst upp ganska många av dem, men när det händer andra stora förändringar i livet. Jag flyttar till en ny plats. Jag vet att jag har testat saker mot studenter. Alltså när man kommer, jag kommer inte ihåg om den var i USA, men så här, till college typ. Alltså, du kommer till en ny plats och den är lite lik flyttsituationen. Och man kanske har mindre pengar ett tag. Mer benägen att vilja dela bil till exempel. Där. Men där är man också mycket mer bilberoende och mindre kollektivtrafik. Jag tänker också att det finns, förutom de här förändringsfönstren, när det faktiskt händer andra stora förändringar som man kan haka på, så kan jag också tänka att det finns initiativ som har tittat på när känner jag mig extra mottaglig för en förändring för att jag är så pass trygg. Alltså vissa saker kanske man vill möta hemma, inte inför andra människor. Eller i ett sammanhang i en gemenskap där jag redan är trygg och vi kan prova någonting ihop, eller jag kan göra det ihop med någon som jag är trygg med. Så att de finns också. I Göteborg så har man testat använda evenemang som ett sånt förändringsfönster. Man har testat festivalen Way Out West att gå över till att bara servera vegetarisk mat, som följts av forskning. Och det var en lång process att ställa om, där man också la sig väldigt stor vikt om att utbudet som skulle finnas skulle vara gott och man skulle bli mätt och det skulle vara snyggt. Det skulle liksom inte bara, det var inte en omställning över en natt. Den där uppföljande forskningen har visat att ungefär 15% av de som var på festivalen har fortsatt att äta mer vegetariskt eller helt vegetariskt även efteråt. Och pratade med den forskaren, han menar att det skapas ett rum i rummet, så att man är liksom i en annan värld, en annan verklighet under ett par dagar i den här festivalen. Man är i den här communityn, man är liksom öppen för att ta emot. Så det kan jag också tänka mig är ett sånt förändringsfönster som man skulle kunna jobba med mycket mer. Att som festivaler eller platser, tillfällen så. Jag gillar också det som Liv tog upp, att sammanföra olika, ett system med en befintlig grupp. Jag gillar det här Immortal Fans-exemplet.
kanske inte riktigt förändringsfönster, men ändå ett sätt att tänka kring att nå en helt ny målgrupp. Som någon frågade efter, hur når vi dem som inte är superpepp på liksom hållbarhet för sakens skull. Och då tänker jag att man kan jobba så med befintliga communities och se hur kan man nå just de grupperna. Jag kan addera med en sak som hänger ihop lite apropå insikterna från Myrorna-projektet. Som är, alltså om vi förstår oss på lite årshjulet och tittar på det mänskliga beteendet också, så kan vi i det också börja arbeta med förändringsfaktorer. När nyårslöften avges ska vi jobba lite mer med insatser kopplat till träning och hälsa. När det gäller återanvändning av kläder, vi rensar ut garderoberna, det pikar, titta på beteendedata och statistik. Då kan det vara relevant att jobba med insatser till att sträcka ut handen till garderoben och få oss att faktiskt släppa taget och plaggen. Så att jag skulle säga att data och förstå lite cykler och beteenden och trender och sen låta det vara styrande till vad man ska göra insatsen. Så någon typ av generell rekommendation är det. Ja. But I think sometimes as we're talking about nudging and about changing behavior, sometimes also in not so conscious way. I mean, Ida had the example of the cakes cut in half, right? This doesn't need to be a special time in your life or a special period. Nobody was probably thinking, maybe there were a few people who was thinking about going on a diet that day, and maybe they were more influenced than others, but most of them probably just ate less because that's what the decision environment was. Or in my restaurant example with the menu, people didn't go into the restaurant planning to change their food habits. It was just that this was at the top, it looked nice, they were probably in a discussion with somebody else, good enough, I'll take that. And I think there was also a question about how can we affect those people who are not so open for change. And when you remember this slide I had, these people in the middle, they don't care very much about either. They don't care about meat a lot, they don't care about eating vegetarian a lot. They don't care much about food, and whatever is placed in front of them, as long as it tastes good, that's good enough. And I think those are also the people we want to look at. The question really is, should we try to get those people who really love meat to change, or should we look at that big mass in the middle who, well, if it's more convenient to eat vegetarian food, they're also fine with that and they're still happy. So I think that's also something we want to think about. I think a lot of the initiatives are for those very engaged people, and those have to be the ones changing norms. But we also have to think about that big mass that doesn't really care, but how can we make it easier for them and not necessarily concentrate on those people who behave really badly, maybe the ones who fly to Thailand 4 times a year. Okay, it is maybe a small change, but how much resources should we put into changing those few people? Let's focus on the big middle. En fråga till. Ja, precis. Hanna Olofsson heter jag, från Energikontor Norra Småland. Och jag funderar lite grann på det här. Ja, nu hörs jag kanske mer. Nej, men den här delen, jag vet inte, ni pratade tidigare om lite fysiska investeringar, att det ska gå hand i hand, att det måste följas åt, beteendepåverkan, och man kanske inte tänker att teknologin löser allt, eller nu bygger vi en väg. Vi måste få människor att faktiskt använda den vägen också. Har ni märkt av att det har blivit ett ökat intresse där vid ombyggnationer, vid den typen av åtgärder? Vad är er erfarenhet av det? Allmän fråga till alla. Jag vet inte exakt vems intresse du frågade efter, men till exempel i transportdelen, där fanns det ju många initiativ där man liksom har just samverkat mellan olika parter och då hittat win-win-lösningar där kanske staden, bostadsbolaget och en transportinitiativ har samarbetat, så att staden får en lägre parkerings, eller ger en lägre parkeringsnorm till bostadsbolagen som då erbjuder liksom bilpool eller cykelpool eller så. Och det är ju den typen av, tänker jag, alltså där finns det en vinst för allihopa, och där man också lyckas sammanföra olika styrmedel. Jag märker verkligen det, att man börjar titta i tidigare skeden. Jag kan nämna några exempel just kring resor bland annat. Både vi på Win in World och Beteendelabbet jobbar med Region Gävleborg, där vi är inne i både det byggs en cykelbana och där det byggs pendelparkeringar och nya busshållplatser. Sen håller vi på precis nu och mäter ett projekt i Örebro
där man har byggt en ny cykelbana mot, som går utanför sjukhuset. Och det är en väldigt stor arbetsplats, så då kan man liksom passa på då att försöka få fler som jobbar på sjukhuset att ta cykeln istället. Så det kommer mer i infrastrukturen tidigare. Vi har gjort en studie i Göteborg kring hur man får färre fimpar på gatorna vid spårvägsplatser, där vi bytte färg på S-kopparna till orange istället. Och där handlar det också om att man, det är ju inte så mycket infrastruktur, men om man ska börja bygga nya spårvägsplatser och nya busshållplatser, kanske man ska fundera på hur sätter man askkopparna nästa gång då. Så att det kommer mer i byggnationsfasen tidigare. Tack så jättemycket. Är det någon som har fler frågor? Annars vill jag räcka över lite gåvor här. Tack så jättemycket för deltagande. Tack. Tack så jättemycket. Tack. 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 Ja, du får en. Tack. Varsågod. Den har jag fått. Ja. Ska vi se. Vi behöver nu runda av dagen. Vi har fått med oss att det går att nå resultat, inte bara genom att ändra vårt eget beteende, men också hur vi kan påverka andras beteende i en mer hållbar riktning. Det här har vi hört genom att få goda exempel, både på vad som har lyckats och vad som inte har lyckats lika bra, men dra lärdomar från det. Och vi har även fått nya idéer på nya projekt. Vi har fått reda på hur vikten av att tänka efter före vi drar igång projekt, för att kunna nå de resultat vi vill och mäta det vi vill. Vi har lokalen bokat fram till 17.00, så häng gärna kvar här och nätverka. Passa på att ta kontakt med dem ni har tänkt. Det är alltid mycket lättare att mötas öga mot öga. Se till att minska matsvinnet. Om det finns några kakor kvar, ta fram och ät upp dem. Och kom ihåg att lämna tillbaka era namnskyltar på bordet här ute. Och tack än en gång för att ni kom idag. Presentationerna finns ni ute på sidan.